Jag har alltså haft uppdraget att skriva en bok om Bräcke diakoni under 100 år. Och Bräcke diakoni, det är en startade som en sjukvårdsutbildning 1923. En utbildning av diakonisser som då var en ganska ny yrkesgrupp. Och man kan säga att det var ett kyrkligt socialt projekt för att motverka social nöd och misär. Idag, 100 år senare, så är Bräcke diakoni en av det svenska civilsamhällets stora aktörer inom svensk välfärd. Ett villkor för att jag skulle skriva den här boken, det var att jag inte bara behövde skriva om Bräcke diakoni, utan kunde sätta in Bräckes utveckling i en bredare samhällsutveckling. Och det gör också att jag börjar boken med att försöka ge en bild av dåtidens Göteborgsmiljö. Det var ett starkt segregerat samhälle, präglat av en enorm spännvidd mellan vrålförmögna industrialister och den stora massan av utfattiga människor som levde i bedrövliga förhållanden. I dåtidens Göteborg så strömmade också den stora emigrantströmmen på väg mot Nordamerika. De drog bokstavligt talat fram genom de ruffiga kvarteren mellan järnvägsstationen och hamnen. Dödliga farsoter drog regelbundet fram och befolkningsökningen var stark. Fattiga familjer från landsbygden flyttade in, ofta med många barn, och fick i bästa fall en bostad i något mörkt källarrum i Göteborg. I en bostadsundersökning på 1860-talet så skrev man så här: i dessa källarrum är invånarna sällan friska. I mörker, fukt och smutsiga trasor uppväxer här ett uselt släkte bleka, pussiga med skroffler, engelska sjukan och kroniska tarmsjukdomar behäftade barn. Ett svagt, sjukligt och kortlivat släkte. Och det behöver inte sägas att dödligheten var fruktansvärt hög. Fattigdom, elände och hunger, det var inget övergående fenomen för de stora massorna. Och ett antal decennier senare, under första världskriget, så demonstrerade 1917 vid ett tillfälle 40 000 hungriga göteborgare, mestadels kvinnor, för att få, som de gick fram med plakaten, bröd och fred. Dagen efter den här jättedemonstrationen så bröt det ut kalabalik på Göteborgs gator, hungerkravaller, när hysteriskt hungriga människor försökte bryta sig in i bagerier för att få bröd. Och man skickade ut militärer på gatorna som jagade kvinnorna med dragna sablar. Det är några interiörer för att teckna dåtidens Göteborg. Nu vill jag presentera två personer för er som har en roll vid starten av Bräcke diakoni. Det ena var en biskop, E.H. Rode. Han skrev alltid sitt namn så, men han hette Edvard Herman Rode. Han var biskop i Göteborg. Det andra var en flicka som föddes precis före förra sekelskiftet i Tanum, och hon hette Ellen Hansson. Biskop Rode, han flyttade till Göteborg 1888 som nybliven biskop. Han hade redan året dessförinnan sammanfattat sin syn på samhällsproblematiken i ett välkänt föredrag vid dåtiden. Och han sa bland annat att den sociala frågan, det är tidens stora, mest brännande fråga.
Och hans poäng var att om man inte kunde bemästra den sociala nöden så skulle inte samhället kunna hålla ihop som samhälle. Rode vill alltså göra något åt utsatta människors situation. Men frågan var, hur skulle han gå tillväga? Han behövde få människor med sig i sitt projekt. Och framförallt vid den tiden Svenska kyrkans folk. Och dessutom tillräckligt många av det förmögna Göteborgs presumtiva donatorer. Ellen Hansson, hon bodde alltså i Tanum med sin mamma och sina syskon. Och hon berättade på sin ålderdom hur hon kom ihåg att vid ett tillfälle alldeles i början på 1900-talet så kom hennes mamma hem ifrån ett besök i Göteborg. Och hon kom fortfarande ihåg att mamma berättade att hon hade sett några diakonissor i Göteborg klädda i svarta mössor med spets. Vad gör de, mamma? Frågade Ellen. De går omkring och läser för de sjuka, svarade mamma. Diakonisser, det var sjukvårdsutbildade kvinnor. Och Ersta i Stockholm tog in idén från Tyskland i mitten på 1800-talet. Och det var några Ersta diakonisser som Ellens mamma hade sett i Göteborg. Det fanns vid den tiden några få Ersta diakonisser som var verksamma inom Göteborgs fattigvård. Rodes vision, den blev verklighet så småningom och tanken som hade väckts hos Ellen kunde fullföljas. Rodes vision, det var nämligen att få igång en utbildning av diakonisser i Göteborg för att sedan placera ut dem i Svenska kyrkans församlingar som ju var strategiskt spridda över hela Göteborg och över hela västkusten. Rode kom ju 1888 till Göteborg. Och efter 35 års tålmodig lobbyarbete så kunde Rode förverkliga sin vision för att få igång en social aktion i Göteborg när det som då hette Göteborgs diakonissanstalt startade i februari 1923. Och då kunde också Ellen från Tanum fullfölja sin tanke som hade växt den där gången i hennes barndom. Nämligen att försöka bli diakonissa. Ellen fanns med bland de första eleverna som antogs och startade sin utbildning i februari 1923. Och fem år senare, 1929, diakonissvigdes hon i den första vigningsgruppen. Det Ellen började 1923, det var alltså en femårig, kan man säga, utvidgad sjuksköterskeutbildning som hon fick gå igenom innan hon vigdes till diakonissa och placerades ut i tjänst. Organisationsformen för Göteborgs diakonissanstalt, den var speciell och var hämtad via Ersta ifrån Tyskland. Den kallades moderhus. Man kan kanske säga att moderhuset var en uppmjukad form av klosterliv. Diakonisserna skulle leva ogifta. De ställde sin kunskap till diakonissanstaltens förfogande och diakonissanstalten lovade å sin sida att svara för deras trygghet ända in på ålderdomen. Så länge de var diakonisser fick de och skulle de bära sin diakonissdräkt. De flesta diakonisserna de arbetade när de hade blivit färdiga ungefär som senare tiders distriktssköterskor. När de ville så kunde de lämna gemenskapen i moderhuset. Men då fick de också lämna tillbaka sin dräkt och sluta sin anställning som diakonisser.
när Göteborgs diakonissanstalt, som det ju hette då, startade sin verksamhet 1923, så skedde det i en stor trävilla som låg inte långt härifrån, granne med Liseberg, precis på andra sidan Mölndalsån. Men det huset var för litet redan från början, och 6 år senare, 1929, så kunde man flytta in i den stora patricievillan som då hade skänkts till diakonissanstalten och som låg på egendomen Bräcke på Hisingen. Och det är den som syns här på skärmen. Där fick man sitt huvudkontor, och där ligger det kvar fortfarande i denna dag. Jag har sagt lite om Bräcke diakonis bakgrund när det startade och om det första initiala skedet. För att klara 100 år på nu 4,5 minut så tar jag ett steg tillbaka och försöker skärskåda hela den här historien, alla dessa 100 år. Och då ser jag att den verksamhet som utvecklades, den faller sönder i 3 epoker. Den första epoken, det var från starten 23 fram till 1950-talet. Då hade man fullt fokus på diakonissutbildningen. Det var diakonisserna som allt handlade om och det som de utförde när de blev färdigutbildade. Men så småningom, i takt med att Folkhemssverige började ta form, så övertogs diakonissernas arbetsuppgifter av landstingen och elevtillströmningen började sina. Då funderade man igenom situationen och omorienterade hela inriktningen på verksamheten. Och då är vi inne i den andra epoken, 1950-90. Under den epoken så bytte man namn till stiftelsen Bräcke diakonigård. Och det namnbytet signalerar att fokus flyttas från utbildningen till vårdinstitutioner i ett allt mer utvecklat samarbete mellan stiftelsen och den offentliga sektorn. Så arbetade man vidare fram till dess att samhällsekonomin började stramas åt på 80-talet och när välfärden konkurrensutsattes på 90-talet. Då upphörde förutsättningarna för det tidigare samarbetet och den tredje epoken går in. Stiftelsen bytte om igen namn under den epoken, nu till Bräcke diakoni, det som är det nuvarande namnet. Och man kan säga att under den här perioden så har stiftelsen blivit delaktig av civilsamhällets renässans i Sverige, som också för Bräcke diakoni har inneburit ett tydliggörande av värdegrunden från pionjärtiden. Speciellt intressant tycker jag det är att under den här 100-årsresan hur man hanterar mellanskedet, alltså 1950-1990. Det är ju en period när den politiska doktrinen är stark, att samhället tar ansvar för all välfärd. Därför blir det paradoxalt och intressant att just i detta skede är det som Bräcke diakoni bygger upp 3 nya institutioner på Hisingen i största samförstånd och efter politiska beslut i stat, landsting respektive kommuner. Jag skulle vilja säga, när jag har jobbat med det här,
att det var ett symbiotiskt förhållande som växte fram mellan stiftelsen och den offentliga sektorn, där man bland annat hade gemensamma styrelser och en ekonomi där gränserna ibland var lite flytande. Under den här perioden så ser ni här vad det var för verksamhet man byggde upp. Det var Bräcke Västergård, Bräcke Östergård och Bräcke Helhetsvård. Idag är Bräcke Diakoni en av Sveriges största idéburna aktörer inom vård och omsorg. 1100 anställda, 45 verksamheter i 15 kommuner, från Falkenberg i söder, Linköping i öster och Mälardalen i norr, och med fortfarande med Göteborg som centrum. Och dessutom är Bräcke delägare i Marie Cederschiölds högskola. Allra sist, två reflektioner efter att ha arbetat med denna historiska utveckling. Den ena är att jag är fascinerad och imponerad av mötet jag har fått göra i det historiska materialet med starka, målmedvetna och självständiga kvinnor. Det andra som har gjort intryck på mig, det är att det ursprungliga grundstiftet har stiftelsen hållit fast vid också när samhällsförutsättningarna förändrats, så att man helt har fått ändra arbetsmetoder och inriktning för att kunna fullfölja sitt ursprungliga grundsyfte. Tack ska ni ha.